du vad? Jag har också ett val! Jag har också ett val! Fattar du det? You are dumb, you are shit, you are... yes, okay. Jag vet inte varför man gör så, varför man förstör sig. Så till en grad för att man ska kunna på nytt födas till slut, liksom. Vad är det man vill förgöra i sig själv? Det får man inte, han är ju en kid utav oss. Fitt liv! Det är ett löv, nej jag skojar, det är... Jo, det kanske är det. Som vi pratar om hela tiden. Kärlek. Det finns saker jag vill ha ogjort. Det finns saker som skickar en i en riktning. Rakt in i en lover. Kanske går man dit utan att ens blinka. Så jag letar efter mirakel i olika munnar. Låter det fylla halsen och det känns som att hela livet hänger på det. Finns kärlek utan vansinne. Sådär ser livet ut. Jävla idiot!